Då ska vi se här. Jag såg att vi fick en fråga där. Från okej, då ska vi se. Vi börjar på Rospiggen där. Tog jag i tid att uppskatta runt 5 timmar. Ja, men då kanske vi blir klar med det här spelet under veckan, Rospiggen. Hemtrevlig, jag spelade ägare många från när jag var barn. Eller fick du köpa... jag hade ingen Gameboy när jag var liten, hemtrevlig. Mina kompisar, typ alla mina kompisar hade Gameboy. Så Gameboy var väldigt... exotiskt för mig när jag var liten. Det var väldigt främmande, väldigt häftigt. Jag spelade Gameboy så fort jag hade chansen. Och sen när man började hänga på spelträffar, spelmässor. Retro Gathering och retrospelsmässan och grejer och sådär. Runt 2008 kanske. Så kostade, alltså ingen ville ha Gameboy på den här tiden. Jag tänkte alla Disney Gameboy-spelen. Darkwing Duck, DuckTales, Tailspin... Aladdin etc. De kostar liksom 200 spänn kompletta och SCN-märkta. Och köpte du tyska spel så var det liksom 40 spänn för ett komplett Gameboy-spel. Så min samling här är ju... ja, snart 15 år gammal kanske. Hattari Hanso! Tjena Rickard. Och nu ska vi se Reznor här. Börjar spela Tetris på Gameboy kvällarna. Letar nu efter någon liknande... ja. Jag skulle ju också säga det här Tetris Plus. Det var nice faktiskt, Resident Head. Tetris Blast var väldigt kort. Tetris 2 kampanj på Gameboy. Jag ser här att Sluskafan skriver Kirby Star Stacker. Den är ju riktigt bra. Tetris Attack är ju jättebra. Jättebra. Men Tetris Blast var kul, tycker jag också. Och den hade ju en kampanj. Den här men Tetris 2 har ju det du säger där, Resonhead, Type B, där man ska klara 25 rader med massa lösa bitar på banan. Det har ju Tetris 2 massor utav. Jag kommer inte ihåg att spela det. Jag kollar, vi ska börja spela det här spelet strax här. Det var 30 barnen på Tetris 2. Det tog inte så lång tid. Skitsamma. Rickard beser med matlagningen. Börjar med kycklingcurry. Men då kör vi lade här. Timing börjar rulla. Kassettband är redo som har valt spelet. Och Rospiggen är här ifall vi sitter fast. Okej, password, papper och penna, fram direkt. Vilket Mario detta? Det här är piratkopierade. Hi there, Mule. Welcome. Have you played this game? It got a fan translation. Some kind of action puzzler. Vilket spel är det, Rospiggen? Det har inte jag koll på. Är det till? Nope. Like if the game has a translation, I guess it's all right. That's why it's on the list. Pirat Mario. Arr. Story. Papua House. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 banor. All right. Man ska spara på mig omriken. Oj, jävlar vad snabbt han går. Vad ska vi göra? Start. No Mac. Password. Kött. Bomber. Katt. Karta. Ja, jag förstår ingenting just nu. Kan man... varför går Arthur dit och två runt här? Jag kunde ju... oh, I think so we shall know. Oh yeah, nice. Really looking forward to that one. Boxer, is that you? Nej, vi kan inte knuffa dem här.
ska förstöra alla boxar i ett svep. Du kan ladda i superslag. Tjena herr Bengtsson. Ångestfylld. Varför är ångest idag? It's a list on Amazon. December 23. Oh yeah, it's just a placeholder. Oh. Huh? Oh, vänta. Oh, fan. Han går, han fastnar alltid när här. Sen såna tunna splittade på. Okej, okay, så om jag förstår det här rätt, rospiggen, så måste... Varför är det sniglar i vägen för? Då ska den tunnan ligga... Där, vad fan? Kan vi döda sniglarna eller? Ett superslag. Ah, you've seen this game. Got stuck very fast, yeah. Well, we got rospiggen, he's played it. Ooh, we got... No, I wanted that bean! Oh no, what did I do? Thanks for helping me. Have a reward. Lucky star increased. Oh, we got HP. Interesting. So, why was there a bean in that? Can we find items like consumables? Ah, men jag håller med, herr Bengtsson, faktiskt. Faktiskt. Vad är det där? Okej. Okay. Ja, det syns att vi inte har någon annan. Okej. Okay. Men då ska vi se här. Ah, den döda fienden. Okej. Okay. Men om vi slår där, då kommer den gå upp så där. Och så kommer den gå upp så där. Vi kollar vad som händer. Nej, det är där vi ska stå. För tunnorna gör att... Handen. Vänta. Vad händer nu? När vi slår den där. Tjena Malin. Välkommen. Men den där fjärrkontrollen. Kommer den alltid ligga? Jag såg att han blev ju en sån där. Nej. Yeah, Rosebriggen loves his puzzlers. So, oh, maybe I'm hitting it at the wrong... Alright, if I hit it from here... Oh. Then it's... Oh, I didn't need to move anything. Alright. I don't really understand the game so far, but it'll come. Alltså egentligen ska man väl bara slå i början och se vad som händer. För om vi slår den här så får vi reda på vart liksom kedjan är fel. Där har vi en sån här böna. Där har vi en någonting. It's probably 100 levels. Seems like a good guess. Så slår vi den från andra hållet, kommer den. Nej. Men varför splittas inte? Jag förstår inte. När jag slår den där, då splittas ju den. Men varför splittas den inte? Den studsar på däcken. Ja, okej. Ja, jag förstår. Så då ska vi nog... det blir en liten... fast nej. Men om vi Nej, vi kan inte dra i de här, va? Tjena doktorn, välkommen. Jo, vi kan. Det där borde bli rätt då, va? Oj.
Puzzle God. Ja, det kommer nog... Hej pappa, how are you? Eh? I did? To you? Oh my. Please help everyone. This map shows your location. But only works once. Va? Oh jävlar, är det bossar i det här spelet? Now you'll be eagle food. Va? Men tjena Burkman. Ja men gud vad gött det är, Rickard. Ja, varför har vi one time... Okej, vi ska bara... De här bönorna, är det HP eller? Han vill ju alltid skjuta där vi är. Så det bästa är ju bara att precis som vi låter han göra så där. Och sen tajmar vi så där. Okej. Gamma will not lose to a runt like you. Oh, I dropped something. Map was... Okej. Men vad ska man ha kartan till? Ser man då liksom typ ett fågelperspektiv av kartan vi är på? Eller varför ska vi ha en karta för? Papua! Snigeln har en rosett på ögat. Things are not quite serious. Nakamura. Hey, Papua. I'm worried. Do something. Ha ha ha, Amagarva. Don't worry. I won't let you down. Det var bossen där, va? Hey, guys. Can I be your buddy? I'm just so lonely. How sad. Okej, skön story. Okej, så det var bana 1. Eller värld 1, och vi kan inte spela om den, ser ut som. Ja, precis. För där har vi... Vad är det där då, rospegeln? Vad gör den för någonting? Du som ändå har koll på det här. Så nu kan vi skriva upp password här då, för 2-1. Det kan vara bra att ha password i jämna mellanrum. Utropstecken. 0-D-V. Varför gör man en one time? Ja, men det kan nog komma stormus här, alltså, Burkman, om man har tur. Men skitsamma, nu spelar vi det här pusselspelet och så är vi jättenyfikna på vad ni har gjort i början på veckan. Jag och Emily kör lite serietittarkväll igår kväll. Vi håller på att ta oss igenom Vincenzo på Netflix, en serie hon har sett förr som hon jättegärna ville jag skulle se. Så den är vi väl mer än halvklara med nu. Och sen tog jag faktiskt en jättesvår optional boss i Elden Ring idag. Det ska vara typ den svåraste bossen i spelet som man inte behöver ta. Så jag var sugen på några försök innan streamen, så lyckades jag ta den och det var jävligt skönt faktiskt. För nu kan jag springa till slutbossen och så kan credits rulla och så behöver jag aldrig spela det spelet igen. Oh nice, det går att klara utan items. All right. Då ska vi se här. Jaha, där. Vad händer om man dör då? Det måste vi ta reda på. This game is on Super... Oh, is this on Super Famicom as well? I'm just figuring out what's happened when I get a game over here. How are you, Sini Stubborn? Hope you're having a... You take a continue. That's it. Nothing to lose. What have you been playing lately, Sina? Oh my. Yeah, that was... Okay. Why did we just beat that level without doing anything? What's the popsicle? Oh, when we died, Roospiggen, we lost our items. Okay, yeah, the items are useless. So the...
No! Why did I... Ah, I grabbed the bomb! Yeah, the popsicle or meat or whatever heals you. Yeah, PlayStation 2 is always a good time. I'm a shame at a weird world. Tack för vitsen, Edmund. Hur står det till? Burkman har startat en genomspel äntligen av Lemmings 2 till Amiga. Riktigt kul att spå den så länge. Dock så är min gamla tank. Men jag är väldigt trött på att jag knappar. Jag hade väldigt problem med mus som har riktigt fjärdklick. Oj! Ja, det går inte Lemmings. Men gud vad kul med Lemmings. Alltså Lemmings 2 var ju verkligen jättebra. Så det låter som en bra plan, Burk. Dela hyfsat. Ja, men jag får säga detsamma, Werewolf. Sitter här och göttar oss med lite Gameboy som vanligt, säg. Jag försöker lista ut vad jag gör fel här just nu. Ska vi slå den där? Jag ser fram emot helgen så jag kan prova den där IPA'n som jag la upp i Discorden. Från Soyners. Det låter ju skitspännande. Nej, vad hände, Emily? Nej. Oj. Ja, men det ska ju vara bra ju, Linus. Vad kul. Du får komma med en snabb recension sen. Ja, precis. De här måste ju vara... Den måste vara där, la? Det är ganska skönt att man får lov att slå sönder de här blocken och bara gå runt. Kom lite smet på väggen. En smet. Blir det här rätt då, eller? Nu bara chansar. Jag bara antar att jag vet. Ja, men jag lyckades ju köpa det på... I, vad heter det? När det var på Black Friday till PS5. För det var ju ganska prisvärt då. Det var väl, jag tror 2,99 eller någonting. Men det står inplastat i hyllan fortfarande, så det hade man kunnat spara genom att spela på Game Pass istället. Men skitsamma, nu behöver jag inte spela på Game Pass. Tunic finns ju på Game Pass nu också, det som påminner rätt mycket om Zelda ju. Är det tvärt? Nej. Ja, det var bra med Jackbox i söndags. Xbox uppdateringsstream. Jaha! Vänta nu. Okej. Whatever. You saved Fukuda. En Katami. Okej, så de här fienderna. Amazing. Please take this gift. It's a map. Sjöng ett metallband när jag bodde i Småland fram till 2012, säger Rickard. Trummisen där är med ett Iron Maiden coverband som ska spela i Stockholm på fredag. Ska vi på krogen? Ah, nej. Fan vad nice, Rickard. GG för tusan. Herr Bengtsson, det var en fiende som hade förvandlats till en tunna när han blev träffad av chockvågen. Så därför så kunde den studsa runt lite. Tjena DMG Sweden! Välkommen, hoppas det står bra till som sagt. Ja, precis. Have another map! Later, Papua! Good luck! Vilket trevligt spel, skicka en massa hjärtan till oss och grejer. Så det verkar ju finnas lite olika lösningar på problemen här helt enkelt, herr Bengtsson. Och såna pusselspel tycker jag om. Oj. När man inte behöver göra exakt som spelet har tänkt sig. Handen sitter kvar, ja, men det är ju nice i alla fall. Ska vi se, är tanken att vi ska lägga... Kan man ta retry eller något sånt här, eller? Nej. Alltså, man kan ju alltid ta... Ja, man kan alltid... Dö.
Jag vet inte om man vill ta restart. Vad är snabbaste sättet att göra det? Jag har inte riktigt förstått spelkontrollerna. Jag trycker på lite fel knappar till och från. Oj, P! Ta den för tusan! Jag vet inte vad den är, men jag vill ha den. Okej, nu blir det odödlig. Men sen, det där kommer inte hjälpa oss. Klättra inte på stege om ingen håller i. Var en ofantligt hög stege dessutom. Ja, jag vet. Det är jättelikt. Jättelikt Arthur-Dito. Pusselspel med potatisen. Var det? Åh, gud ja. Pusselspel kan rampa rätt svårt. Du missade väl när vi spelade Hyper Load Runner för typ 4 år sedan, herr Bengtsson. Det spelet rampade på bana 1. Det var liksom första banan tog en timme att klara av. Det var inte ens kul. Vänta, de här tunnorna gör ingenting. Ah, fy fan, Hyper Load Runner, det skulle jag nog aldrig klara av igen om jag försökte. Helvete vad svårt det var. Rent ut sagt. Alltså vi... Samtidigt kan vi ju räkna med att en fiende blir en tunna om vi gör det på rätt sätt. Flytta på dig. Alltså vad skönt att timern räknar upp också. Jag antar att det inte spelar någon roll. Hur lång tid banorna tar. Vi skär träna stegen. Valde att tippa sig, dök ner från tomen och landa på handleden. Nej. Alltså visst, det hade ju kunnat gått värre. Såklart. Om det hade landat ännu värre, men... Jag vet inte om det känns som lite tur i oturen, men jag förstår att det inte var jättebekvämt. Ja, precis. Bäst att intressera sig i en serie pusselspel. Schysst mot alla gamerspelare. Ja, men eller hur, herr Bengtsson? Grejen med Hyper Load Runner, har du koll på hur Load Runner ser ut och hur det spelas på typ Famicom och vart det nu finns? Det finns väl inte på NES, men det finns väl på andra format. Så spelet heter ju Hyper Load Runner av en anledning. Det är ju för att det är ett hypersvårt Load Runner. Det är ju liksom tanken att de som älskade Load Runner skulle skaffa det för att... på en rejäl utmaning liksom. Ah, fy fan vad svårt det var alltså. Chustal blev ju helt besatt av spelet som tur var, så han kunde hjälpa oss. Han klarade av spelet långt innan jag klarade av det. Så där hade man en stor moralhjälp i, alltså, och bara veta. Ja, Chustal tyckte det var så kul att han spelade igenom det. Fastän att han inte behövde. Han var ägd av spelet. Och sen... Så, nu ska vi se. Och sen var han så duktig på att se när en bana... Man var ju tvungen att göra... Det var ju otroligt mycket grejer som skulle göras på banorna. Men han var väldigt snabb att se när man hade... Nej, fel, fan. När man hade gjort grejer fel. Så då sa han... Jag bad han ju... Självklart att säga till då. Men då sa han ju typ att... Nu kan du inte klara av banan. Så istället för att jag skulle lägga 40 minuter på att inse att jag inte kunde klara av banan. Så sa han till liksom när det redan var kört. Så även om det pusselspelet tog 30 timmar så sparar vi säkert 30 timmar tack vare Kristall. Ja, ah, just det. Du kan inte spela alls nu. Hur går det för grabben på Elden Ring då? Du har ju mycket underhållning där såklart. Sitta och kolla på honom. Okej, så man får mer HP med jämna mellanrum. Ah, det är ju valen från... Det är ju Burks val. Ugly Whale?
Han simmade omkring där igen. Ursprungliga loadrunner var till gamla Apple 2 och samtida gamla hemmadatorer. För det första spelet hade en level editor. Tror det var det första spelet? Ah, cool. Sjukt stort. Finns ju något nytt att upptäcka precis överallt. Ja, men precis. Jag sa det nyss, Dimmy och Sweden. Precis innan streamen så klarar jag av spelets svåraste boss. En optional boss. Det är den svåraste bossen i spelet, punkt. Det är därför den bossen existerar, liksom. Så det var gött att pricka av den ändå. Nu kan jag springa mot slutbossen och bli klar med spelet helt enkelt. Nu har jag gjort det som jag bör göra. Släpptes 83. Vad händer? Kontrollen är lite konstig, för han fastnar hela tiden. Okej. Nu tänk, alltså, det blir lite så här. Jag orkar inte tänka så mycket. Utan vi flyttar runt lite. Vi slår här på nytt igen. Vi kollar vad som händer. Ingenting, för att jag inte laddar upp slaget. Ja, det tog 6 timmar att ta. Jag körde 4 timmar i söndags. 1 timme igår, och så satte jag mig en timme innan jag kom hem idag. Igår släppte stratten, då liksom 4 timmar i söndags var för att lära sig grunderna. Då förstod jag typ det som jag behövde veta. Och så igår då, så då var jag verkligen, nu har jag stratten, nu jävlar, nu kan jag ta den. Nu behöver jag bara få en bra omgång också. Så gick det. Kolla här, jag förstår. Alltså, det är egentligen bättre att slå här. Alltså, jag räknar inte med att ta henne idag, innan streamen. Utan det blev liksom så här: jaha, är det klart? Hon är död. It's over. Så det ska bli spännande att se hur slutbossen är. Eftersom att slutbossen ska vara enklare, helt enkelt. Tjenare Rimfrosten. Stämplar in och allting. Välkommen. För tusan. Vad händer om man gör så här? Får man lov att göra så här? Nu ska vi se. Där ja, snygg. Instämpling från doktorn. Nej, vi får inte lov. Okej. Det är klart man inte får göra så där. Älskar grafiken, den gamla loadrunnen. Men bokstavligt talat, en vit streckgubbe. Jaha. Och jag ser det framför mig. Jag förstår. Det känns ju som att de vill att vi ska slå här. Tror jag. Ja, men precis. Och de här jäkla finerna respawnar ju all evighet också. DMG Sweden, man ska med hjälp av ett slag så ska vi slå sönder alla tunnor. Eller ursäkta, alla block. Så det man ska göra är att när chockvågen från handen kommer till en av de här tunnorna, då splittas. Sådär då. Så om den tunnan inte stod där, då slutar den går rakt fram liksom. Men tack vare att jag slår på den tunnan där, så åker de åt sidan. Så bara, nu är det inte alls säkert att det är så här vi ska göra, utan nu demar jag bara för dig i DMG Sweden hur. Så om vi sätter den där, så kommer ju chockvågen studsa på den tunnan. Så upp så där, och helt plötsligt så går den hela den där vägen. Och sätter vi då en tunna. Ja, dominoeffekt, så kan man kalla det, ja. Sätter vi en tunna där. Så vi kan ju slå sönder de här små blocken här. Sen kunde man ju förvandla fiender till block också, om de blev träffade av en chockvåg, så att säga.
gud vad gött. Gud vad gött slusk. Så nu börjar ju hela vänstersidan gå sönder kan jag tycka. Ja, precis. Ja, och då såg vi dessutom att vi behöver inte använda alla tunnor tror jag, utan då räcker det att den står där. För då kommer kockvågen fortsätta studsa där. Så får man akta sig för fienderna. Ganska menlöst att ha fiender egentligen. De bidrar ju inte till någonting alls. Det var väldigt kul att det var en boss då. Så det kan faktiskt vara en boss på nästa bana. Jag tror det var boss på F5. Så nu splittas ju den där... Ah, vänta nu. Jag glömde ju bort att det var en sida där också. Vi kan lika gärna ta den där. Det var ju för att jag vemade. Nej, man får inte lov att flytta dem över... Men vi ska ju vara, eller jag är otroligt tacksam att det inte går på tid där. Utan timen, jag vet inte varför timen... Nej, men vad händer nu? Hä? Ja, vänta nu. Jaha. Måste det vara en tunna? Det var inte så jag hade räknat. Jag förstår vad som händer, men jag förstår... Men hur ska vi lösa det? Den tunnan där gör ju ingenting. Tekniskt sett kan vi ju slå här. Tjenare trodden. Välkommen. Nej, vi måste nog börja slå här, alltså. Ja, nu har det blivit helt fel här ju. Vänta nu. Den ska jag... Nu ska vi se här. Vilken port började jag på idag? Tim Hardaway. Sen... Får inte tunnelseende. Sen vart det ingen mer... Ja, sen körde jag truck resten av dagen helt enkelt. Fan, Brooklyn är on fire nu, alltså trådmusik. Senaste 7 matcherna, 6 vinster. Kevin Durant spelar som att han aldrig har varit skadad ens. Och det är team efforts nu, alltså. Utah-vinsten i natt trodde jag inte ens själv på när jag vaknade. De har typ förlorat mot Utah hela säsongen innan. Alltså jag hatar verkligen fienderna. De bidrar ju bara till irritation. Nej, men försvinn. Ja, han spelar verkligen jättebra. Eller blir det... Räcker att den är... Där så blir det rätt. Det kan räcka. Nej, varför... Det är för att den går sönder där. Hur fan löser vi det? Kan vi få en... Ja, men vi kan få den tunnan. Tjena med. Välkommen. Vi kan... Jag vet inte om det här kommer lösa det, men vi kan i alla fall få en... Hur står det till med? Näshårsvaxning.
Någon ska bli snygg till på fredag, hör jag. Herregud, Rickard. Ska man få Maiden coverband? Ska man fan... Du kanske till och med duschar innan dess också. Jaja, det gick till slut. Behold my jaw splash! Papua? How's Chappie doing? My husband sent you this. Got a map. Väldigt random det här spelet. Call me if you need help. Nej, men det är fint tankbygget. Vi spelar ju Gameboy. Det är svårt att klaga då, alltså. Och så, jag vet inte, var du klar med Elden Ring, eller Mingert? Jag nästan för mig att jag såg dig i Discorden. Men jag tog en optional boss precis innan streamen. Vad heter hon? Malania, eller någonting sånt där. Så det var gött. Åh jävlar. Gunma Assassin, han sitter och spelar Gura. T. Joker arrives. His tune will take you to hell. Nej! Va? Men, vänta nu. Det är snart klart. Ja, men då så. Nej, jag fattar inte. Ah! Jo, men okej, det var så. Det tog. Alltså, han skjuter ju... Okej, nej. Så. Blev det lite... Blev det en stor... Eller är den för... Är den för kletig degel, Emily? Den kanske är bättre... Fast den borde gå bra. Det känns ju... Om du kollar på hon på YouTube så borde hon väl göra den i en sån maskin, eller? Vi måste baita ut hans vad heter det? Attack. Ja, precis. Näsvattning. Den kommer från Småland. Men han står ju bara dansar när man... Okej, nu blir det roligt. Aha, det är random vilka items man får. Så nu vart vi odödliga en stund. Det underlättar ju. Smack! vilken boss då, Minger. Hon elvispar, all right. Ja, då kanske det är där det smidigaste. Nej. Alltså, han skjuter mig. Jag förstår ju att han skjuter så fort han har mig i line of fire. Men jag är just nu så är jag lite för trög för det. Så jag måste ju lura han... Ja, precis. Okej. Så jag måste lura han till att skjuta så. Skjut där. Och sen, okej. Ja, det kommer. Man måste ladda upp slaget så jäkla länge för att få ut det, så det är därför går det lite trögt att hänga med. Men där får han ut den. Smack! Nej. Typ The Black Blade eller någonting sådär. Men snälla. Alltså han laddar ju så länge att det är orimligt. Och sen så... Du får han snart. Så, ladda. Ska vi släppa mycket tid? Alltså, det tar ju så... Double KO! Jag tror jag måste släppa slaget mycket tidigare än vad jag gör. Mm.
så fick jag aldrig ut. Alltså han står ju still så länge. Nu springer jag dit och så måste han börja blinka. Vi bytte träffar. Jag hade mer HP än henne. That aura was bad. I was not myself. Forgive me. You can have this. Another map. Jag klarar av den här dansande insekten precis eller någonting. I am Fukuda. Fukuda. Vi är på 3-1 nu, Rospingen. Adrosophila. Melanogaster. Together. Together. We are siblings of science. Varför kommer det in en insekt med extremt feminina ben helt plötsligt? Hey, don't just skip past our presentation. Sen kommer vi till Gangnam Beach. Otroligt märkligt spel. Treettan. H. A. Frågetecken C. Då ska jag använda den här kartkraften en gång. För man blir ju av med dem när man ändå... Okej. Men gud vilken bra. Ja, ta och sätt dig ner, Ricka. Det är du värd. Efter att ha gjort sig fin med näshåret och allting. Jag fattar inte vad det där är. Om det bara är poäng eller vad. Ja, kartan kändes ju extremt värdelös. Ja, den gula är helt klart min favoritminge. Vad kul att jag köpte hem den. Men ja, nej, gula helt klart. Ja, den där förstör alla. All right, vad händer här nu då? Hittills tycker jag spelet är lite småspännande ändå. Rent spontant så kanske vi börjar att slå här. Det är det godast. Då ska vi se här. Astrum. Ja, de ser ut som R2-D2 lite. Precis. Jag tycker röd kunde ha mer kolsyra. Jo, men de känns lite... Men jag gillar när det är lite lättare kolsyra också. Faktiskt, det är inga fel igen. Nej just det, vi får inte lov att ta den dit. Det som är nice med den röda är ju att den smakar ju typ ändå lite annorlunda mot vad typ andra energidrycker i samma sockerfria kategori har för smak, så att säga. Ja just det, nu fick jag den där, den måste jag. Jag vet inte riktigt hur jag ska lösa den när jag är lite högre än. Det känns lite nice än så länge. Det ska bli väldigt kul att se hur svårt det faktiskt blir till slut. Så nu behöver vi inte slå från början, utan nu vet vi att den här kommer gå in så där. Bomb. Vad gör bomben? Och eftersom att den går in så där, då kommer vi behöva ställa den tunnan där. Och då kommer den ju... Ja, just det. Då får vi lov att... Ja, då kan vi dra ner de här tunnorna. Då ska vi se. Då kan vi lika gärna knuffa den vidare. Då måste den... Ja, och så ska den vara så där. Ja, så där måste det bli. Jag tror inte vi använder de här på en annan sätt. Väldigt skönt att vi kunde... Först trodde jag att man inte kunde dra i tunnorna utan att
man bara fick lov att knuffa dem, så att om man knuffade in dem till väggen så var de liksom förbrukade. Men detta borde bli, om jag inte har missat någonting någonstans. Nice. Perfekt. Svårare än så här behöver spelet aldrig bli. Så det första man vill göra är att få bort alla de där menlösa blocken. Ja, eller hur? Det är det som är så nice när vi har typ, tänk en Pepsi-flaska här hemma. Som har 25% Pepsi kvar. Den tar gärna Emily. Hon bara, jag tar den där så kan du öppna en ny. En meny fräsch kolsyra. Absolut. Jag kan tänka mig det. Detta ser trevligt ut. Tjena Siva Erik. Tack så jättemycket för prenumerationen. Det här börjar väldigt bra. Det ska bli kul att se. Märkte jag jobbar som två kassetter och detta till salu. Jaha, fan jag måste... Måste in och kolla själv också. Vad hette det, sa vi? Nangoku. Det finns ju på Super Famicom också. Burkman. Jaha, 79 spänn. Ja, det var ju bra, bra pris. Det börjar ju väldigt bra. Ljummen halvt avslag. Nej, gud vad äckligt. Jag ska ursäkta. Det är inte min... Nej. Iskall och nyöppnad. Oh, jävlar. Det är så jag dricker dem. Vad är det här då? Okej. Okay. Vi kollar vad det här är för någonting. The deadly catfish is here. Behold my jaw splash. Okej. Okay. Jo, ingenting. Men nu, jag vill, vad händer när man använder bomben? Men då vet jag att nej, den kan du få behålla för dig själv. Nej, jag är inget fan av ljumna drycker alltså. Kommer någon fram till mig? Du kan prova mig slusk på nästa mässa. Kom fram med en typ Dr. Pepper och bara, skulle du vilja ha den här? Den är rumsvarm. Nej, tack så mycket. Du kan behålla den för mig själv. Även om jag står i törstig så. Jajamän, Burk. Tack för att kolla förbi. Ha det så gött. Nej, jag är väldigt känslig mot dryck som inte är iskall. Alltså. Då kan det kvitta. Ja, är det en Dr. Pepper du har i fickan? Är du bara glad att se mig, slusk? Alltså, jag kommer dö när det här pusslet nästan är klart. Bara för att... Det här spelet har fiender. Tänk om Boxel hade haft fiender. Vad hade det gynnat oss? Jag ska inte göra det. Ja, men precis. Om jag och Emily handlar, så kan man inte börja dricka drycken förrän det har stått ett dygn i kylen. Det är liksom, skulle man handla på morgonen och öppna den på eftermiddagen, det går inte. Den är fortfarande varm. Okej. Okay. Tunnan där till höger gör ingenting just nu. Fast går det verkligen snabbare när man lägger den i frysen? Det känns som humbug. Det kallar det så, ja. Fast det blir ju... Alltså...
accelererar verkligen kyla på det sättet när det inte är extrema mängder. Minus 18 och plus 4 från en rumsvarm ner till 4 grader borde tekniskt sett ta lika lång tid. Så länge vi inte pratar liksom extrema förhållanden. Eller? Den där gör ingenting. Jag tror att vi ska börja och slå där för den. Rullar kulor snabbare i brantare backar. Det beror på, antar jag. Men nu snackar vi iskall läsk och inte några jävla kulor. Eller hur, Emily? Fantastiskt. Vi får inte lov att flytta in såna här tunnor. Jag ska confirma det nu. Men nej, precis, vi får inte lov att dra in tunnor. Det är liksom det som är grejen. Så den här tunnan här är för dålig. Eller? Nej, det kanske den inte är. För den splittar ju den där till... Ja, precis. Nu ska vi se. Så om vi ställer den där. Det borde vara en bra start. Precis. Nej! Snyggt det blir. Har de tänkt att vi ska flytta tunnan? Ja, fast där ligger den ju liksom med en högre temp... Nej, jag vet inte. Jag har däremot kylt dryck i frysen med blött hushållspapper runt sig. Och det blev väldigt kallt. Väldigt snabbt. Det kan jag hålla med om. Slut. Det hade jag läst i någon sån här do it yourself guide. Men dra i tunnan. Men varför drar man inte i tunnan för? Är det för att jag är typ en pixel för långt ner? Okej. Okay. Snälla någon. Jag vill bara confirma om det funkar så. Ja, men precis. Vatten drar snabbt. Man kunde göra så. Ja, då är det så vi ska göra. This changes everything. Då ska vi se, då kommer den gå där. Sen kommer den behöva studsa. Ja, men kolla här nu då.
Vi skulle tekniskt sett kunna använda en fiende till det här i och för sig. Det känns lite hacksigt att man faktiskt kan göra om fiender till tunnor, men om det är en del av spelmekaniken så är det. Det är bara att vi måste vara jävligt snabba nu. För han kommer bli sig själv efter ett tag. Så då slår man där. Man slår där. Man tar tag i tunnan. Ja, så gjorde jag fel. Den ska ju ligga där. Nu ska vi se. Och den där ligger ju fel också. Den ska ju ligga där. Så nu måste vi bara vänta in att fienden vill bli förvandlad igen. Kom igen. Upp med dig där. Och så slår vi där. Nej, fel. Va? Nej! Åh, nej. Ja, nu såg jag att fienden var på det. Kan säga att det går att flytta tunnor efter att man startar lasern. Ja, men precis. Mm. Och det går jag precis. Det känns som att det finns flera lösningar på många banor här. Och det går säkert att lösa den här banan utan att förvandla en fiende till en tunna också. Men nu är det den lösningen jag har. Kom hit, Arturito. Ja, precis. Det här är ju en del av game mechanics, så då får vi använda det. Ja, men kom igen. Det där... Jo, okej. Det är ganska generöst faktiskt vart man får lov att dra hitbox på fienderna. Då ska vi se om vi får till det här nu. Slå, gå förbi, dra i den. Åh, det blir ett jack där. Åh, vad irriterande. Nej, men det var spyr. Okej, då ska vi se. Den studsar dit. Ja, absolut blåval. Kör på. Det här spelet kommer nog ta tillräckligt med tid, så... Den nedre till vänster. Menar du det här är den nedre till vänster? Eller den här nedre till vänster? Tre steg till höger. Ja, för då ligger den där. Ja, just det, vi måste fortfarande preppa en fiende och grejer. Ja. Just nu ser jag inte vad det ska göra för skillnad, men... Ja, men den behöver ju studsa där, va, eller? Är det så? Thank you, Papua. Acquired a map.
Please help Tanu. Call me Puzzle God. Du har spelat det förr, erkänn. Snygg. Varför fick vi inte fullt hopp mellan banorna? Tjena, Bonnie Ripton. Hur står det till? Vad hittar du på en kväll som denna? Ja, men visst fick vi tillbaka ett HP där. Helt okej med lite hembakta kakor så här en tisdagkväll. Nu är vi odödliga. Vi får väl inte lov att slå de här direkt. Nej, precis, det händer ingenting när vi slår dem. Nej, men sluta! Då ska vi se här. Det kändes ju ganska logiskt att vi ska börja slå här. Nu ska vi se här, nu måste vi hänga med vad som händer. Vi ska gå med dagliga kvällsponix, köpt skrivarpapper och skriver ut avtal. Avtal? Det låter jättespännande. Det går bra, tack. Vi har typ lärt oss grunderna här i Papua Kun. Pusselspelet som går ut på att skapa typ dominoeffekt genom att slå sönder de här blocken och så ska chockvågen studsa på tunnorna och grejer och sådär. Så det går bra, det går framåt. Det verkar vara en massa banor. Det är password på varje bana, det är continue om man dör. Tyvärr är det fiender, vilket är helt menlöst. Jag hade gillat spelet mer om det inte var fiender, men samtidigt kan vi utnyttja fienderna till vår fördel genom att förvandla dem till tunnor, så det är ju bra. Eller hur, Ricka? Hi there, Alexa, welcome to the stream. Welcome, welcome. Yeah, checking in. Very good. Let me see now. So we need to move that one. Have you played this one, Alexa? I added this to my list just because it had a fan translation. So I thought to myself, if the game has a fan translation, I guess it's good. Something in that line. So let me see now. It bounces there. It bounces up there. It bounces there. Yeah. So we need to move that one. Yeah, it's kind of cool. Like it's like some kind of domino effect on this. So we can, when we punch them, we can just move through them and they will respawn. But if I say punch, if we do a charge punch to that barrel there, like the force will bounce. So now you can see it actually bounced to the right there. And if the other barrel is there, then it will bounce like that. And yeah, then we need to move that one a bit as well. So I don't know if I actually is solving the puzzle right now. I'm just showing the concept. So now we can see it will bounce up there, and it will. Oh yeah, of course it's supposed to be over there. Anställningsavtal. Min provanställning går ut. Och jag har fortsatt jobb på Svevia. Vill bara ha det fysiskt. Gillar inte att... Ah! Det är bra. Ah, men gratulerar! Gratulerar! Det låter ju jättebra. Var en traditionell 6 månaders provanställning. En sån som jag rockar just nu.
Yeah, and guess what, Alexa? Every fifth stage have been a boss so far. Kinda not what you anticipate when you see this game that will run into bosses. So that's actually kinda cool. Yeah, so the left part of the puzzle is solved right now. So what happens here? Här kommer han, Kellogg's! Välkommen, Kellogg's. Hur står det till? Ja, men det går bra, vet du, Kellogg's. Vi spelar något knepigt pusselspel här som går ut på slå sönder alla de här blocken i ett slag genom att kraften ska studsa igenom hela banan. Ganska spännande upplägg faktiskt. Nu ska vi se, vart går det fel här? Den här chockvågen kommer ju här. Hallå, lakritsbåtar och glassbilen. Ja, glassbilen var jag alldeles nyss, hörde jag också. Trött på gamla filmer efter semestern förra året. Kände att jag behövde omväxling. Ja, men det låter ju skitbra. Jag var så jag var lyckan. Jag körde ju 6 år på samma ställe och så bytte jag i höstas. Så det känns ju fortsatt väldigt bra. Okej, så där upp. Det känns ju inte jättebra att lägga den där. Vi behöver fler tunnor. Like with the Monster Ranch Explorer, having bosses between... Oh, I haven't played those games. So I don't really understand... There's like we one barrel short here. That one isn't doing anything at the moment. And I think we can use the enemy for a last one. Sluska fan, you're being too kind. Thank you so much for gift sub. And thanks to Alexa hanging out here, always being friendly in chat. Thanks both of you. That's one, it's just a Solomon's Key game. Oh, is that true? Huh. I'm gonna grab a quick screenshot of it. Oh yeah, it's Solomon's Key with those, you see those bats, those Storfmus. It looks like Solomon's Club on the... Looks pretty cool. Is it Solomon's Club? Just rebrander, or is it a unique game? Det behövs ibland, så man inte kör fast i samma kugge. Fortfarande anläggningar sysslar med istället för att enbart göra husgrunder som infrastruktur. Mer vägarbeten och större VA-jobb. Ja, men det låter ju som att du har hittat helt rätt i bonnelyftan. Hur är det med pendlingsavstånd och allt sånt där? Är det typ samma som det var innan, eller hur? Det kanske inte är någon större skillnad. Men du måste ha nämnt förra. The players collect pieces of pots balls. Really? Sounds kind of cool. Hej Kellogg's! Tack för bit. Tack så jättemycket. Hua! Let's see if this will do the trick. Det tjänar belysning. We might be one short here. Yeah, we one short. If we push that one up, then we're fine.
But we don't need that one, right? That one isn't helping us at the moment. Is it just supposed to be there? Let's try. Hur står det till med belysning? That sounds really cool. I think I have to check that game out. I'm not a big fan of Game Boy Color in general, because it's just so much shovelware on that console. Like, the original Game Boy got a lot of good Game Boy games. But the Game Boy Color got, like, 30 playable games. But that one sounds really cool. Tjena, Osmarkan. Yeah, there we go. Solved it. Papua. I was being manipulated. Sorry, Kay. Well, here's a map for ya. It should come in handy. Snart halva veckan, ja, men så är det. Och tänk när du vaknar imorgon belysning, då kan du tänka så här. Imorgon är det torsdag. Och då är det nästan fredag. Bobby, when I say Bobby. Hero, I don't mean some weird Game Boy freak. Tack, Helux. It could be similar, be released for GB had it not been for the extra colorfulness. Yeah. Det är det sämre just för tillfället har jag 9 mil enkel resa. Det är en bit, ja. De kan ju få jobb i Malmö, men just nu är det inte så. Det verkar som det blir Ljungby i maj. E4 ända upp. E4 är under upprustning. Men då kommer jag sova där uppe och ligga på traktament. Ja, just det. Och då får du ju faktiskt lite mer pengar i plånboken också. Så det är bara att se på det positiva. All right. Fan, är det där en gående räka? Det känns... Ja, vi... Antingen ska vi slå där uppe. Eller så ska vi slå här. Eller så ska vi slå där nere. Teamsmöte med John Blum. Lycka till, Rippos. Det var så bra idag, alltså. Och du hade ju, visst var det mörk choklad den här gången också, eller vad sa du? Typiskt att den fiender är. Då ska vi se här. Egentligen så behöver vi inte lägga för mycket brain power på vilken av de här vi flyttar. Leder från jobbet och heldag med besök på arbetsplatser, möte och god mat. Det låter inte dumt alls. Ja, just det, jag såg det, Rickard. Ni söker personal till ditt jobb, Rickard. Byggerfarenhet, vi jobbar med skyddsrum och bor i Stockholm. Ja, jättesnällt igen. Hon hjälper er ju massa nu. Era pensionerade före detta chef. We need folk. Är det ingen som bor i Stockholm och jobbar med Rickard? Det bara det är liksom... why not, liksom? Flytta till Stockholm och jobba med Rickard. Du får övertala grus, ja. Ska täcka hotell vid andra hemma med den som bor med. Jag köper en billig husvagn. Fan vad nice. Nu ska vi se här. Då gick chockvågen där. Och den där gör ju ingenting. Så då ska den förmodligen vara där. Undrar om den funkar åt bägge hållen. Chockvågen kommer där. Ja, precis. Och då är det ganska logiskt att vi vill flytta upp den där, för den... Då ska vi se.
Jag fick ta mig här. Ja, precis. Det går bra för vissa, vet du, Rickard. Tjena Tommy. What up? Finns det pixel på Klippkungen i Örebro alltså? Det var som fan, har de hittat dit? Bor man i Örebro, vet du, kan man köpa pixel på Klippkungen. Plötsligt händer det. Nej, på nätet. Men varför ska man köpa dem för 25 kronor på nätet när man kan köpa dem för 20 hos Arcade Dreams? Det är ju 5 kronor dyrare. Det tycker jag låter som en dålig affär. Har vi nå? Ja, vi har lite vin. Yeah, it's a Dalek. Or a R2-D2 unit, I don't know. Rickard köper bara energidryck som kostar 30 spänn burken. Matkungen. Exterminate. Nej, precis. När du kan köpa det för billigare. Hos leverantören. Alltså om man ska köpa... Samtidigt så kanske man vill köpa bara, om man ändå beställer då från Matkungen eller någonting. Så kan man ju passa på om man ändå ska beställa annat. Kong för tre. Men såg du ölen jag lade upp i Discorden där, Rickard? Jag hittade på igår, jag och Emily stackade systemet igår. Vi tänkte att det kommer vara kaos där till helgen när alla fått löning. Så var det ju en... Alltså Sojnerts bryggeriets IPA. En halv liter för 18 spänn. Den ska vi prova till helgen, vet du. Det var ju kungligt billigt för IPA alltså. Och när det var en halv liter. Ja, så är den. Så länge den är helt okej. Så tänker inte jag klaga. Med det priset. Faktiskt förvånad. Nu ska vi se om den ska dit. Vi tar och käkar en glass där så den här skampen inte dödar oss. Åh, hej och hå. Har vi löst banan? Har jag missat något? Excellent day. No! Would you like a haircut as an apology? Den är bra. Fan, Rickard, förlåt alltså. Kan jag erbjuda dig en frisör? Kan jag erbjuda dig en hårklippning? Ta en glass på stranden. Snart är det sommar, minsann. No time. Then how about the map? Vad får det vara? What do you choose, Alexa? A haircut or a map? That's the only thing I can offer. Secret clip. I got an offer you can't refuse. You got a haircut or a map. Wow, Kinosaga and Koji, the warrior await young Papua. They move like nothing else. Papua kung. Jag letar sorteg. Jag spelar på mig som streamer då. Tjena Al Greenery. Så går det, vet du. Du får skylla på mig. Det är jag som har börjat med de här dumheterna med varannan vecka, vet du. Det är helt på mig, Erwin. Ah, jag har bra lockpriser.
Va? Varför träffar vi inte då? Okej, då. Först ska jag öppna. Oh! Lyra, det är. Skål för tusan. Du tog den gula va, Lyrod, om jag inte minns fel. Du får komma med en snabb recension sen. Med alla verktyg idag så kan jag sätta ett alarm. Seems so far like a case. Why was this game not released? Yeah, seems like a cool game. Folk har luggat för sämre skärmbelysning. Bra. Faktiskt, Al Greenery. Så drömde jag häromdagen att du streamade. Jag är rätt säker på att du inte gjorde det. I så fall ber jag om ursäkt. Men det var typ min dröm natten mellan lördag och söndag. Jag kommer ihåg att jag klickade in på Twitch och så får man ju se där alla man följer. Och bara jävlar, Al Greenery online. Det är allt jag minns på den rummet. Nej, det blir Retrospelsfestivalen 2022. Skönt att du ser det så, Al Greenery. All right, ge oss mer info. Lirad. När är RSF 2022? Första spelmässan sen 2019 eller? Ja, precis, datum vill man ju få reda på ASAP. Jag ligger faktiskt efter i mina poddlyssningar. Dock utan datum, bara att det blir mässa. Oh, men då så. Jävlar vad vi ska boka hotell direkt det kommer ut där alltså. Ja, men precis. Början av september lär man ju spåna på. Alltså vi kommer ju döda han här, för han kan inte träffa oss. Så just nu är det bara dålig timing om mig. Lördag 3 september är en gissning från Lirods sida. Antagligen, säger Resnerhead. Skönt. Jag vet inte vad grannen hyr. Jag lekte med tanken att skriva Mario Kart, som din dröm är faktiskt jäkligt gav. Du ser, Al Greenery. Nu har du all anledning att prova liksom. Kolla här. Så klickar man på Al Greeneries namn där. Och så tar man... Vad klickar man? Misstänkt användare. Det ska jag inte klicka på. Följ. Nej, vet du. Nu har du följare, Al Greenery. Två följare. Jag var inte först. Bedrövligt. Så när du kommer online, vet du. Nu kommer bannen, ja. Ja, Emily berätta idag att hon drömde att hon rökte i helgen, var det va? Och att hon liksom tyckte att det var gott. Men hon har aldrig rökt i hela sitt liv, så hon har ingen aning om vad det smakade eller varför. Hon bara typ så här. Drömmer om att ta en cig när man aldrig har gjort det. Är det någon mer än Emily som har känner igen sig på den drömmen? You'll regret this. Koji left. Oh, what's this? A map fell on the ground. Umegishi! Will you marry me? It's no good. I'm in love with Shintaro. And besides, I'm a man. What? Yes. Beauty is hateful. Du tryckte på ban med. Ja, men den gula är bra, alltså Lirad. I wonder if this is the official translation or if it's just gibberish.
I presume it's the correct translation. 4-1. Som före detta rökare kan jag säga att det är vidrigt som fasen, säger Grushove. Ja, jag har ju feströkt i mina dagar, så cigaretter är ju äckligt alltså. Så enkelt är det. Vilken hemsk dröm jag är, Greenery. Emily får röksug ibland fast hon aldrig har rökt. Det är det här med så här föregående liv och allt det där, vet du, Emily. Du var en sån här primadonna som satt med en sån här cigarett i en sån här jättelång pinne, du vet. Det är för detta en gammal själ där som härjar i dig, helt enkelt. Whisky, ja, men eller hur? Eller hur? Rest my head. Jag försöker tycka om whisky alltså, men det går inte. Det går inte. Det är inte gott med whisky. Hello, Guelmin. Hur står det till? Är det någon som köper ditt Elden Ring eller? Guelmin har ett Elden Ring till salu. Xbox. Köp. Spela Elden Ring. Ruspegeln har drömt med en känsla som spökar mig lite då. Väldigt märkligt att ha förlorat armen. Någon konstig anledning. Åh nej! Åh! Jag riser ruspegeln. Åh gud vad äckligt. Ja, den var lite vidrig faktiskt. Ja, faktiskt. Okej. Jag kommer pausa nu. För att jag vet att folk inte tycker om grejer med tänder och sådär. Så jag kommer berätta om en dröm som för alltid har fastnat i min hjärna. Så länge ni ser pausskärmen så berättar jag om drömmen. Så tycker ni inte om drömmar som har med tänder att göra, så stänger ni av mute nu. Och så länge jag har pausat så sitter jag och berättar om den här drömmen. Så nu har ni blivit varnade. Jag fortsätter inte spelet förrän jag klickar. Ni förstår. Och det kommer inte ta lång tid att förklara det här heller. Men jag har en sån tydlig dröm om när jag... Alltså det här är säkert 15 år sedan, kanske 20 år sedan. Jag drömmer att jag vaknar och jag har en lustig känsla i munnen. Så när jag går till spegeln och kollar, då är liksom varje tand, det är som fyra insektsben som sticker upp. De rör inte på sig eller något sånt där. Utan det är fyra bruna insektsben, ganska grova ändå, liksom inte så här myror, utan de här är som salta pinnar i storleken ungefär, lite mindre och lite så här. Ja, men de står ut så här liksom, förstår ni? Ja, men så här liksom sitter där varje tand är. Ah, sen när jag vaknade då, jag kommer ihåg det var så jävla äckligt. Och jag kan fortfarande se det här så sjukt tydligt framför mig alltså. Ah. Så, då har vi förklarat om det. Nu är vi inte pausa längre, nu kan vi kolla in. Men det, ja, den drömmen, jag ser det. Jag ser det där framför mig. Jag skulle kunna, hade jag varit grym på ritat hade jag kunnat gjort en jävla skräckserie där alltså. Mysig dröm, ja. Drömmar om tänder kan man ge sig en brist. Ja, men jag gnider tänderna, Al Greenery. Det har jag alltid gjort. Jag tror jag gör det mindre nu för tiden. Mycket för att jag fixar mina tänder mer på tandställning och grejer när jag var mycket yngre. Men ja. Stressrelaterat. Ja, men jag fan för mig har berättat. Har någon gång vaknat och fortsatt? Ja, men sånt där har jag också. Sånt där har jag också, Rosping. Den här banan... Ja, jag förstår. Ja, men det har jag varit med om också. Drömmar är jävla konstigt egentligen alltså. Och att man drömmer så mycket som man inte kommer ihåg är också jättekonstigt.
Minns en gång att jag i en mardröm visste att det var en dröm och jag försökte vakna. Ja, men sånt är nästan för mig att jag har varit med om också. Jag känner igen det väldigt. Man kan ju också vakna upp med en väldigt glad känsla. Och sen inser man att det är en dröm. Säg att man har vunnit pengar eller någonting sådär liksom. Och så bara, ah, fuck. Nu ska vi se vad Guelmin skriver. Drömmer då och då om att köra bil och att den beter sig som att den bara driftar. Ja, ah, jag förstår. Det är oh, gud vad hjälplös man känner sig då. Det här är egentligen lite drömrelaterat och det här kan ju vara absolut ett starkt ämne också. Men inte alls, det här är inte äckligt på något sätt som tänderna, så därför tänker jag inte pausa. Men jag minns mycket väl när min farsa gick bort för 7 år sedan. Och jag kommer ihåg när det liksom nyligen hände, hur man vaknade på morgonen. Och allt kändes bra i några sekunder, tills man mindes liksom. Ah, fan, just det. Ah. Liksom när liksom verkligheten kom i kappen. Men jag minns ändå att jag gillade de där första sekunderna. När man vaknade och man liksom... Man fattar inte att det hade hänt. Det kan ni säkert relatera till. Någon. Sömnparalys, ja. Det är Emelies specialitet. Jo, men det var en väldigt... Jag vet att jag och syrran... snacka om det där. Att visst vaknar man och allt känns bara... Ja, man säger ju att det känns som en dröm. Typ. Men jag tror att många kan relatera till det där, absolut. Ja, du känner igen dig också, DMG Sweden, där, ja. Jag ska se. Fletcher har sett 2 skuggor sått i sovrum och sen försvunnit. Ja, precis. Så där är också läskigt, Fletcher, för då är man ju typ så här. Har jag drömt det där? Eller var det verkligen typ vålnade det här eller någonting? Så då, sånt kan man ju också bli extremt nojig av. Jag tror att jag börjar bygga den här banan på ett sätt och sen ändrar jag mig. Men nu ska vi se. Det här går ju en 8, så det här är som taget ur Mystic Quest i Game Boy. Det här är egentligen de bästa spelen att spela i chatten. Man sitter och kör ett pusselspel som är lagom mysigt bara. Det engagerar. Det är inte för svårt än så länge. Och så kan man liksom snacka en jävla massa. Istället för ett intensivt shoot-em-up. Som också har sin charm, såklart. För att det är kul när man sliter och man blir engagerad tillsammans för att... Vi tog nästan den där slutbossen igen och grejer och sådär. Det är variationen som är guldet här, alltså. Linda hade sömnparalys här för ett tag sedan. Det knakar runt en spökat i sovrummet. Ja, precis. Och Emily, jag vet, jag får det ibland också. Minns alla mina drömmar? Ja, exakt. Det jag har märkt, Rosbyggen, är också att om man berättar om drömmen. Eller om man liksom... tar en promenad direkt när man vaknar eller man sitter i bilen eller och verkligen tänker igenom drömmen, då fastnar den ju. För att en dröm är ju ett minne som aldrig har hänt, och därför så sorterar ju hjärnan bort det bara. Det finns ingen anledning att spara det minnet, för att det är ju inget minne, det är bara hittepå. Men sitter man och tänker det om igen, då brukar det fastna lite för mig. Tjena Quid! Tjena Quid, välkommen. Nu ser jag mer problem här med min lösning, att det delar sig där. Ja, men exakt, Emily, när du känner en katt som är runt i sängen, ja. Guelmin skriver, en annan jobbig dröm jag har ibland är att man blir pissnö... Ja, den där har jag också haft. Helt klart. Det känns som alla har haft väldigt många av de här klassiska drömmarna. Quid! Tack så jättemycket för drömmarnationen.
alldeles för snällt. Kläder på stolar och sånt, det himla förmåga ser ut som, ja. Herregud, det känns ju som en klassiker belysning. Nu ska vi se vad Slusk skriver. Drabbad som en sömnparalys en söndag morgon för 15 år sedan, låg helt paralyserad. Och så stod det skuggfigur och sa åt mig att enda sättet att bryta ut mig och berätta för alla medlemmar här Kiss heter. Lyckades skaka fram namnen och fick till och med googla sista namnet. Och då var det något jag inte alls visste att jag visste. Ah, skönt. Du behöver berätta om alla deras namn, annars så kommer du sitta fast i den sömnparalysen. Drömde en gång att jag gick på toa i Gallerå. Ja, den har inte jag gjort. Men Goelmen känner igen sig i alla fall. Nu ska vi se här. Den där delar sig ju, så det måste vi lösa på något sätt. Ja, just det, men nu ska vi se. Jag tror att jag har slagit på olika ställen. Så här blir det. Oj, nu måste jag gömma mig finen här igen så innan läsa kapp. Då kan man säga nu, skit i blåskåpet. Det enda jag har haft, men vilken skräck. Även om det är så här. Ja, precis. Just där när det hände Slusk, då förstår jag att man är väldigt uppspelt liksom. Rickard, vet ni, jag var liten i början på 90-talet så brann det hela Australien när vi såg tv. Jag vaknade på panik flera veckor och läste när man skulle titta på. Men det känner jag igen mig när jag var liten också, Rickard. Så det här sent 80-tal, tid 90-tal. Jag fick ju bara för mig när jag var liten, om man säger 10 år, att det skulle komma typ inbrottstjuvar, rånare, brottslingar. Och slänga in en idag förklarar man det ju som en molotov. Men jag visste inte vad en molotov när jag var liten. Men liksom en brandbomb. För när jag växte upp så bodde jag, mitt rum var hälften under jord. Så de fönstren jag hade var ju vid gräsmattan så att säga. Så när jag stod rakt upp och tittade ut så såg jag gräsmattan. Så jag trodde ju att folk skulle komma och slänga in brandbomber. Så morsan och farsan fick ju förklara för mig att det är ingen som kommer slänga in en brandbomb här i ditt rum liksom. Men jag trodde det. Det var liksom verklighet. Men nu ska vi se här. Stängde det in där. Jag bodde i källarvåningen. Får man sömnparalys? Ja, precis. Man ska försöka röra sig och skrika. Vilket är väldigt svårt om man har sömnparalys. What are you doing tonight, Mule? Are you playing more Final Fantasy? Tänk man kan välja sina drömmar om man också minns. Ja, eller hur, Rosbyggen? Vilken grej. Och jag drömde mardröm och luffare. Visst inte bara... Why not liksom. Men nu ska vi se. Varför går inte det här som jag vill? A bit, yeah. Yeah, I think I might be able to finish Elden Rings after the stream. I more or less only have the final boss left. So then I can start playing that game called Fist again, the Metroidvania, on PlayStation 5. Let me see now, how do we solve this little problem? I'm probably... Oh, precis belysning. Du är helt rätt åt. Det tog ett tag att fatta, men nu sitter det så. Den har en ny lösning som jag ej har tänkt på. 90 timmar. Jag glömmer bort hennes namn hela tiden.
Måste kolla. Jag twittrade. Jag tog... Malenia, precis innan streamen. Om du står i blocket ovan... Ja, vänta. Jag ska bara... Jag ska bara tänka själv här lite först. Men förmodligen så är det en spelmekanik här som man måste lära sig. För om den ligger där... Och den ligger där... Den ska ju ligga där. Så nu, så som jag vill, behöver jag ju ha en. Nej, precis, det kommer inte gå. Eller ja. Eller vad? Ja, men jo. Oj, fel. Hur får man rätt redas på när de har bestämt datumet för ingen som ser mer än någon plattform och håller utkik? Resnred! Rospiggen frågar hur man snabbast får reda på datumet när det väl är utannonserat till RSF. När man inte använder sig av sociala medier. Hemsidan bör ju vara snabb med uppdatering. Phew! Och så här, nej! Fan vad sjukt att den här fienden säger det här efter den här banan. Was I having a bad dream, Papua? Really? I see. Ah, it was meant to be. Ja, ah, var lite coolt. Nej! Den här banan tycker jag inte om. Åh, det här... Ja, okej. Det kan ju vara så att vi ska slå här nere också. Vi förlorar HP om vi går i de här... sanddynliknande grejerna. Det kan ju vara så att det är här de vill man ska slå. Ah, precis. Hänger du här så... Okej, tack. Trött formulerat. Men hur är det med hemsidan, Resnohead? Uppdaterar ni hemsidan? Bam, direkt när ni har ett datum. I så fall kan ju i teorin vad heter det? Rospiggen kolla det där en dag varje dag. Ja, det är bra spesik. Ah, tjena Lillis. Goder afton. Välkommen till Nangoku Shonen Papua-kun. Tänkte med som det blir sen på fredag elva dagar. Ja, precis. Men om jag ser datumet, Rospiggen, hur når jag dig enklast?
Ser du Discord-meddelanden? Ser du Twitch-meddelanden? Discord. Ja, men då ska jag lägga det här bak Rospiggen att man ska skicka Discord. Alla som kommer ihåg att skicka Discord-meddelanden till Rospiggen. Hemsidan ska vara lätt för... Ja, men då så. Det känns som att vi har Rospiggen covered nu. Nice. Mera HP. Uppdateras i takt med nyheter kommer. Men då ska vi se. Då är det, lyssna på det här, va? Lyssna på det här. Resnorhead och alla andra. Det är en spelmässa i Sverige inom ett halvår. Inom ett halvår. Ja, precis. Dock jag stänger ju av everyone i alla Discord jag är med. Så den funkar inte på mig, sluska fan. Jag brukar inte uppskatta at everyone. Men jag använder det själv ibland i min Discord för att det är okej. Folk får på det där inte. Retrospelsfestivalen i Malmö, Lillis. I början på september, det är det enda vi vet. Ja, inom ett halvår är ju faktiskt, det är ju jättesnart. Det är ju nästan som att man blir stressad nu. Man borde nästan boka alla helger redan i Malmö liksom. Så avbokar man när man har datum. Jag kommer inte ihåg om vi diskuterar vart du bodde, Lillis. Men kommer du ta dig till Malmö om det nu blir så här? Hi. Oh, jag förstår. Bor du i Växjö? Ja, men då så. Då är det ju obligatorisk närvaro. Nu ska vi se. Fan, vi har inte tagit ett Project Game Boy gruppfoto heller då, på sen 2019, va? Det börjar bli dags. Se om jag kommer ihåg vad alla heter. Sen. Efter. Nu ska vi se här. Chockvågen kom där. Vi ska nog slå den här då. Rent spontant så borde den starta här. Ja, den ska starta, nu ser jag. Där borde den starta. Bort med dig. Ja, precis. Då behöver vi flytta den dit. För den gör ingen nytta när den ligger där. Okej, vänta nu. Då ska vi se. Då måste vi flytta den dit. Och så måste vi flytta den dit. Och så måste vi dra tillbaka den. Hej, Amerika. Lycka till med allt detta. Det är någonting med det här stället som orsakar ett problem. Så det kan vara så att vi ska börja. Kan vara så att vi istället ska börja och slå på
Ja, just det. Vi, men flytta på det. Vi måste dra upp den. Ja, precis. Då behöver vi den. Nej! Kommer det där bli good enough? Sen vet jag att de här förmodligen ligger fel där, men det fixar vi sen. Jag gör nog det här krångligare än vad det är för stunden, men... Skitsamma. Om vi slår den... Ja, precis. Nu ska vi se här. Någonting gick fel här i början. Ja, den studsar inte där. Är det någon av de här vi inte använder? Den studsar upp där, den studsar där, den studsar där. Tjena, Golle. Ah, nu har du bytt tillbaka, Golle. Back in business. Fienden kan vi använda till det där, så det är lugnt. Vad var det som gick galet här? Ah, okej, okay. Den där ska ligga där istället, och så kommer chockvågen så, och då ska den ligga så, och sen så precis så där och så där. Tänker jag galet nu igen eller? Allting blir spegelvänt när man beslutar sig för att ändra på det. Oh, fan. Så vi käkar en glass. Glass på stranden, vi har råd med det. Återigen, blir vi game over så blir vi av med alla power-ups ändå. Så kan vi lika gärna passa på att använda dem. Pizza och öl och en whisky. Det var en fin tisdag idag, alltså, Golle. Är det någonting som firas, eller? Funkar den hela vägen här, eller? Ah, precis, den där ska... Den ska flyttas. Det var bara för att jag tänkte lösa pusslet på ett annat sätt förut, och så blev det så här. Så. Så det enda som är lite drygt nu är att jag behöver en fiende. Men jag kan nog kanske börja lite annorlunda. För det som händer är att när jag slår på den, nu kommer hela pusslet rensas förutom de två där i början. Så hade vi lagt en fiende där. Nej. Jo. Nej, den där blir inte träffad. Skulle vi börja där nere ändå, alltså? Jag tyckte det verkade så svårt att få löst det här. För den kommer där. Där kan vi inte splitta på den. Utan när den kommer, istället för att peka på skärmen, så kan jag ju sätta gubben där. Så vet ni vad jag tänker på. När den kommer hit. När tryckvågen kommer från vänster här. Görs av belysning. Lycka till i målarstationen.
när tryckvågen kommer från vänster här, så kommer den ju åka till höger och ner. Så hur fan får jag den att studsa upp då? Det får vi inte. Det är därför jag tänker att den måste komma ovanifrån. För om den kommer ovanifrån, då splittas den ju där. Men varför blir inte den träffad? Den splittar ner där. Ja, precis, vi behöver en tunna här. Men vi använder oss av den tunnan. Den ska väl... Det blir väl galet att flytta den, eller? Kan jag gärna prova. Men jag tror att det där blir fel också. Ja. Är det toarullar? Ja, det finns så jävla mycket toarullar kvar, vet du, Gullman. Helt korrekt. Åh, drygt. Finns det en massa toapapper? Tekniskt sett så kan vi... Ja, jag hörde de satt och pratade på jobbet idag att folk har börjat stockpila, vad heter det, konservburkar deluxe alltså. Och inte alla 14 toabala kvar. Är det något på spår efter resten av helgen? Jag blir alldeles varm här när jag sitter och pratar toapapper. Jag vet inte varför. Vi kan ju göra om en fiende här. Det är ganska svårt att göra om. Nej, det är typ omöjligt att göra om två fiender. Asså. Har buggat länge. Senaste veckan var tom. Ja, precis. Såhär, burkchampinjon och grejer skulle vara slut också, hörde jag. Folk tycker om att bunkra alltså. Vi ska... Så här är det, Gullmin. Vi kan ju slå och gå igenom så här. Som vanligt bara. Eller så kan vi ha ett uppladdat slag. Då skapar vi som en tryckvåg. Så när jag slår på det här... Då börjar liksom... Ja, det var ett dåligt exempel. Oj. Men när tryckvågen kommer till en tunna... Så studsar den, så att säga... Så jag ska lyckas få allt i ett slag. Så om jag slår rakt upp här nu, då går ju tryckvågen rakt upp. Och då stoppar den ju där. För att den tar ju slut liksom, den går ju ut i luften. Men om vi istället slår tryckvågen mot tunnan här, då studsar ju den. Boink, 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 boink. Och då är ju grejen att vi ska lösa det med ett slag då liksom. Ja, typ som domino. Precis, varje sväng behöver en burk och en tunna liksom. Så min grundplan var ju så här att fienderna helt menlösa i det här spelet, de är bara i vägen. För när man slår här, då inser jag att den här kurvan är typ omöjlig. När dominot kommer från vänster här, då vill ju dominot gå rakt ut till höger där. Och det enda som kommer hända då är att den studsar ner. Så tekniskt sett så kan vi inte få domino på och åka uppåt. Vi får inte lov att lägga tunnor här då liksom. För när jag flyttar mig från den här rutan så kommer det ju spåna en sån där.
Så vi får inte lov att dra över tunneln där ens, utan de det är som osynliga väggar liksom. Så därför insåg jag att vi kommer inte kunna slå dominot där nerifrån, för att den här kurvan blir död liksom. Jag ser inte hur vi ska lyckas få den att studsa på ett annat sätt och liksom splitta på sig. Så därför antog jag att vi skulle lösa det från det här hållet. Och här har jag kommit ganska långt i den planen. Men kolla här nu längst ner till vänster. Det är någonting med den här kurvan. Jag behöver en tunna där nere som gör att den studsar ditåt. Vi kan köpa en tunna genom att förvandla en fiende till en tunna. Men den kommer vara en tunna jättekort tid. Men för först tänkte jag använda en fiende här uppe nämligen. Så vi saknar ju ett studs här med. Men jag vet inte fan om jag har börjat fel att det är enklare att börja om nu. Jag är osäker på vart vi ska starta faktiskt. För kommer vi härifrån? Om vi leker med den tanken. Då studsar den. Ja, då sätter vi tunnan där nere. Då kommer den studsa dit. Och så kommer den studsa. Då får vi den tunnan över. Ja. Slaget ska börja här, garanterat. Det känns som vi fick en tunna över då. Så får vi... För då tror jag att den här tunnan är helt fri. Därför ställer vi den där så länge för att symbolisera det. Slaget. Så nu studsar den dit, den studsar dit. Nej! Fan, vi behöver ju den där. Då fick vi inte en tunna över ändå. Skitsamma, vi fortsätter leka med starten här. Och sen behöver ju den ligga. Men nu blir det samma sak. Jag kan inte riktigt få den att splitta sig där. När den kommer så där. Men då vill de förmodligen att slaget ska börja här uppe. Kan man hinna bort och slå en tunna? Ja. Ju längre bort den är, desto bättre är det nästan. Men ja, man kan flytta dem för att liksom fuska. Så det går absolut att göra. Det har vi gjort. Jag tänker om vi... Nu ska vi se om vi bara leker med den här tanken. Att vi slår... Nej, det blir inte bra heller. Vad händer om vi då istället slår den underifrån sådär? Så flyttar vi upp den. Oj, fel. Ja, skitsamma. Så
Så det är det som kommer vara grejen med spelet, att förstå liksom vart det första slaget ska göras. Kommer slaget så, ja precis, så då behöver vi... Jag hade säkert kunnat lösa det här för länge sedan om jag hade tänkt på ett annat sätt. Kan jag tro? Nej, vi springer igenom den här filmen bara. Ja precis, och den där... Den där måste ju tillbaka dit efter. För det som händer nu är att vad händer på vänstersidan här? Precis, den där måste upp. Men det känns som att jag använder en tunna på ett ställe jag inte bör använda den på. Egentligen så borde ju slaget kunna börja här. Ja, precis. För då behöver vi inte den tunnan där. Nu tror jag bara den... Nej! Gud vad irriterande. Tunnan längre. Den... Ja just det. Smart. Men... Vi lägger den här så länge. Det är fortfarande en del kvar av pusslet. Nu ska vi se här. Vågen kommer där, va? Det är slutklämmen på vänstersidan här. Frågan är om... Nej, jag kommer nog inte kunna hinna flytta någonting där. Nu dubbelkollar vi bara. Nej, där ska jag inte stå. Skitsamma, vi kan gå ner och kolla. Precis, nu är den löst och nu är den löst. Hi there, Handed. How are you doing? Welcome, welcome. När vi slår den nu så får vi allting rätt. Ja, precis. Vi behöver en tunna där. Vi kanske hinner... Nej. Hur fan ska vi hinna det? Jo. Vi flyttar den dit. Nej, vi får inte lov att dra dem över. Men kolla här nu. Nej, det är fel. Där ska vi slå. Nej, jag hann inte! Fan. För vi får inte lov att flytta över. Alltså, även om vi kan göra fågeln till en grej så kan vi inte få in den här. Kan du inte dra in en av de andra då?
Jag får inte lov att... Ah, nej, tunnor generellt, precis. Tunnor utanför pusslet får aldrig dras in i pusslet. Och vice versa. Utan de är liksom fast för alltid. Och slår vi där så blir det för dåligt. Och slår vi där, då behöver vi en tunna där uppe. Just nu, men det betyder att jag kommer få behöva göra om mina pusslet. För att jag inte löser den där. Vi kan inte börja nerifrån, så mycket jag har listat ut. Du kommer aldrig komma förbi den. Det kommer vara helt omöjligt för tryckvågen att gå uppåt där. Det är om jag ska börja med att slå där då. Så då ändrar vi lite hur den studsar. Ja, precis. Då får den gå så. Och så behöver ju den flyttas. Då kommer tryckvågen hoppa lite annorlunda. Det här rätt, eller missar jag någon sväng någonstans? Va? Är det okej att göra så? Är det en giltig lösning? Att dispona block.
Okej, så jag skulle kunna stå här och slå uppåt. Men då slutar den just så där. Nej, det är mer som domino-golvet. Kan du se det som. Från den tryckvågen kommer... Där. Men jag behöver ju en till på insidan här. Det här är ju fel också. En där nere som inte behövs. Så jag försöker lösa det nu, så behöver jag få in en till i pusslet. Ah. Ja, just det. Det är ju ifall jag ska flytta runt. Att man... Nej, vi får inte lov att dra den så. Jag kommer aldrig hinna det här. Men det är värt att prova. Nu ska vi se, den där. Jag kommer flytta den sen. Jag kommer bara se. När man testar att slå från ett annat ställe så. Oj, sånt jag har inte koll på. Sånt jag har inte koll på. Så nu är min plan att vi gör sådär. Nej! Då respawnade ju den för att jag... För att jag lämnar den platsen. Jag får inte röra mig om jag ska göra sådär. Övre tunnan till vänster. Okej. Är det någon... Den kommer där, studsar dit. Den där används inte. Nej. Där har vi nog lösningen, tror jag.
Kanske. Blir det så här? Pop Wakun! Shaka shaka lala. Ooh. Hi Papua, how are you? You want a map? Keep it up. 33 minuter. Nice. Så den banan tog en sjättedel av dagens liv. Orken triter, jajamän. Slusk, tack för att kolla förbi. Tack för giftsabben också. Så syns vi Lajmön. Det är de små segrarna som ska firas, Lillis. You're out of luck. The wizard, Willow, will now turn you into a bat. Va? Blir vi en storpmus om vi får en bomb i pannan? Nej, det får vi inte. Jävlar. Är det här storpmusmannen, eller? Okej, vänta. När vi dör så blir vi av med alla våra grejer. Så jag kan lika gärna heala. Och så kan vi lika gärna göra så. Och så kan vi säga smack. Och så kan jag lika gärna heala igen. För att om vi dör så har vi ingen healing för ett nytt försök. Smack. Ja, den var svårast hittills, Lillis. Helt klart. Stigande svårighetsgrad, sakta men säkert. Får vi se om det kommer en storpmus här nu i cutscenen. What is this? Such strength. Hey! Look. It's a frog. A map? Now let's see. Chaka. Chaka laka. Chaka. Chaka chaka laka. Aha! Och vi sitter och klirar oss i huvudet varför det här spelet inte släpptes utanför Japan. Yeah, I wanted a Storpmus there, we didn't get a Storpmus. Kind of disappointed actually. Vi får password på varje bana, men jag skriver bara upp på 5-1 och sådär. Och vad sa vi? Var det 8 eller 9 banor på världskartan? Jag vet inte när den här fanöversättningen kom. Jag tror jag kollade igenom alla fanöversättningar som fanns. Det var ju förra sommaren jag skrev den här listan, va? Tror jag. Jag satt faktiskt i 48 timmar och gjorde den här listan. Trot eller ej, Emily är inte ens hemma, hon åkte alltså på sin familj. Och jag satt här i den här stolen i 48 timmar. Så 50 banor inklusive bossar då, va? Vi har spelat 40 banor. Nej, vi har spelat i 5 banor. Vi har spelat 20 banor. Yes, Rickard. Ta en chill kväll härifrån. Vi har spelat 20 och det bör vara 50 banor, eller vad blir det? Bra när det är olika teman och grejer här. Sånt tycker vi. Okej, där såg det inte ut som att vi ska börja, va? För då åker den rakt upp där. Nej. Ja, musiken, grafiken, allting är i sin ordning. Det ska bli väldigt kul att se hur svårt det blir. Men hittills är det inga kunstigheter. Jag tror inte vi ska börja. Jag tror vi ska börja här. Här känns det som det kan bli mest härj. Nej.
Kanske. Nej, vi kan inte riktigt få den. Vi måste få ett bra ställe där liksom chockvågen kan splittas på. Jag tror inte att det här är rätt ställe. Det är om det kan splittas på något annat ställe. Om den kommer här så har vi ingen tunna att sätta där. Det finns inga tunnor alls vi kan plocka upp och sätta där, tror jag. Vi ska se. Nej, precis. Vill du förklara vad du har vunnit för någonting? Jag har vunnit en storfmus helt enkelt. En storfmus? Och vad är då en storfmus? Ja, det är en stor fladdermus. Ja, stor fladdermus. Mässa, vet du. Mässa. Inom ett halvår, men vi kan nog hämta den här, tror jag. Och så kan man göra. Tack. En stor fladdermus. Kort och gott. Då kommer ju tryckvågen här. Då kommer den åka ner. Och när den åker ner där. Trucker, keps, skägg och långt hår. Ja, Bonelipton har klippt sig sen dess i alla fall. Det är han som får agera modell i den där klippet. Kommer tryckvågen uppifrån där, då blir det väldigt svårt att splitta på den här. Omöjligt skulle jag vilja säga. Så vad händer om vi leker med idén att... Smack, smack. Så menlöst de där. Power. Om vi leker med idén att tryckvågen kommer härifrån, då kan vi tekniskt sett splitta den ner och upp. Då kan vi använda den där tunnan någon annanstans. Det går att flytta runt de här ganska mycket på banorna ändå. Jag trodde inte det i början. Jo, men det stämmer ju. Då ska vi se. Då ska ju den flyttas till andra sidan där. Så då ska vi se. Precis, då åker den upp där. Men då behöver vi en till där för att splitta den. Nej, just det är den som ligger där. Jag kan vara helt fel på lösningen, så då får vi köra om i så fall. Vi kan flytta de där. Alltså jag tror vi ska splitta på. Aj, nu ska vi se. Tillsammans. Vi gör så här. Då får vi bort den. Så får vi bort de där. Tunnan där. Det blev ingen rastan av pollen. Nej, du fick baka istället. Men pollen finns ju kvar som tur är. Precis. Så om vi slår så där, då får vi bort hela den yttre. Så då kan vi leka med tanken att vi ska
flytta den tunnan dit. Nu gör vi bara lite snabbt experiment här. Och så sätter vi den där. Men då kommer den inte kunna studsa där. Men de kanske vill att vi ska använda oss utav denna där. Zip. Då kan vi slå. Där, bam, bam, bam. Stux dit. Och då stöter vi på nästa problem. Att... Jag flyttar den. Hur blir det här? Tryckvågen kom därifrån. Ja, så vi, i så fall behöver vi flytta en av de tunnorna här. Så jag tror att jag har för mycket svängar just nu. Ja, för vi kommer ha för lite tunnor för att göra det här sen, tror jag. Studs, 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 studs. Ja, den ska vara där. Studs, studs, den försvann där. Ja, precis. Den gör ingen nytta just nu, utan den ska ligga där. Vi ska se vad som händer utan att övertänka. Ja! Nej! Hade den inte skurits av där så hade vi ju klarat den. Oj, nu stod jag på fel ställe. Hur ändrar vi det här flödet? Tekniskt sett skulle vi kunna göra den där fina... Nej. Det kan stå så där, så studsar den så, men det är inte riktigt. Det är som jag sa förut, när man börjar på en lösning och så märker man att det här blir helt, det blir inte alls så som jag tänkte att det skulle bli. Då kan det vara enklare att starta om, även om vi aldrig har gjort det. Är det någon tunna som inte används? Vi slår mot den, den studsar på där. Få bort hela den där. Men tack för det där. Och vi kan ju inte dela chockvågen. Där. Och vi kan ju inte heller... Starten kan ju inte vara... Här. Tjena Dave. What up? Så det som känns lite waste är att vi slår mot den tunnan där för att dela tryckvågen. När vi förmodligen hade kunnat starta på ett bättre ställe. Men om vi startar med att slå där. Så känns det väldigt svårt att dela på tryckvågen. Så det borde vara fel. Men
Ja, för det går inte att dela på den. Den måste delas någonstans. Och det blir ju ett problem här. Är det här den ska delas? För när den försvinner in där, då stoppas den. Så det här. Om vi slår den så där, det är helt menlöst, för då skapar vi en glipa där, och det vill vi inte göra. Starta här på ett bättre sätt, eller? Nej. För om vi väljer att starta tryckvågen här, det blir ju egentligen... Den behöver ju tekniskt sett komma till vänstersidan snabbare. Så om vi startar den där. Och så vänder vi lite på det här. Så vi låtsas att det är här vi ska starta den. Då kommer den ju åka ner så där. Men vi kommer inte kunna vända den här. När den åker rakt ner här. Det är det som blir problemet. När den åker rakt ner där, då kan den inte vändas. Och det är samma sak. Slå där är ju helt menlöst. Det är ju ingenting heller. Det kändes som en bra start här, men så var det liksom ett enda block som sket sig. Ja, nu har jag flyttat en där också. Så. Allt för att den gör sönder den där. Den där måste vi ha där för att den ska studsa så. Men alltså, kan det vara så enkelt att vi bara slår på den där istället? Köper vi den tiden vi behöver nu? Nej! Va? Det var ju jättenära. Ska den vara två steg dit? Är det där good enough? Nej. Nice, jag var rätt på den då alltså. Ja, men då lärde vi oss det att, ja, okej, nice. Vad skönt. Tack så för det. Sjukt kul.
fienden här i mitten. Okej. Okay. Ja, det är passande med skitknäkten, va? Hej Dave! Dave, är du kvar? Dave! Calling all units, Dave, are you there? Den här borde vara enkel, men är den verkligen det? Så kan det gå, Mingert. Tack för biten. Så la han sig där. Kolla, då kan vi kolla hur det ser ut nu. Oh, nice. Tjena, Tipex. Kommer in kraschande så här i slutsekunden. Det är slutminut. Tack så jättemycket för vitsen. Kan vara bra att den finen ligger där. Nu ska vi se här. Hur kan vi göra det här bättre? Vi behöver. Alltså det känns så fuskigt att man typ så här kan slå sig igenom den här blocken för att gå dit för att sen börja knuffa på den. Det är skönt, det är väldigt, väldigt bekvämt. Men det känns lite smutsigt bara sådär. Vad tänkte jag med den här? Om man slår den så. Ja, just det, nu låg ju inte den där borta. Just det. Det var ganska nice att ha den där. Ja, just det. Den fienden skulle ju... Vi räknar iskallt med att han ska vara där borta. Kolla, ska vi tajma det också? GLH. Nej. Ah, kom igen då. Yes. Åh, vänta. Behöver vi den? Det känns som att jag använder för mycket block här nu. Och sen är det en i mitten där som vi inte använder alls. Nu kollar vi vad som händer på vänstersidan. Ja, det där är inte bra heller. Då är ju frågan om vi kan stå här. Kommer tryckvågen studsa dit bort och så kommer den studsa dit. Men då är nog problemet att vi inte kommer kunna splitta på den. För då kommer den komma här. Aj, för sig. Nu ska vi se. Om vi gör sådär. Där, jag missar nog en liten detalj här någonstans, skulle jag kunna tro. Tjena Norfix. Hur står det till? Nu ska jag se vart det här failar. Där failar det.
Nej, men det är fint. Sin och klaga. Så det här kommer att problemet. Att den till vänster där kommer inte gå. Och det blir... Ja, precis. Vi måste nog splitta på den här ändå, alltså. Ja, precis. Nangoku Shonen Papuvakun. Väldigt, väldigt trevligt faktiskt. Lite klurigt. Men det hör väl japanska pusselspel till. Tjena Ragoid! Hur är läget? Så kan du använda karta. Om jag inte minns fel så kan du använda karta. Aha! Ja, vi har ju 7 kartor så. Precis. Och för här kan man ju sitta och planera utan att fienderna är i vägen, liksom, så att säga. För om vi slår... Vi har ju 2 i mitten. Hittills använder jag bara 1 i mitten. Så förmodligen så behöver vi... Ja, vi använder ju bara 1 i mitten. Och det är ju värdelöst att bara använda 1 i mitten. Så om vi knuffar den dit, slår där, så den, strålen kommer så. Och så. Men då är det... Om det här är en björn med 2 nalleöron där. Så jag har väldigt svårt att få... Den undre, alltså om den i mitten är... Vad blir det? 1, 2, 3, 4, 5. Så jag har väldigt svårt att få bort 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 i örat, så att säga. För om vi står där nere och skjuter. Och så delar strålen så. Och så går den upp så. Och så studsar den runt så. Då kan vi inte få bort dem där. Och det är därför jag vill egentligen slå neråt. Så att strålen går ut så där. Ja, men det känns... Jag vet inte om vi har för lite. Om vi slår neråt. Och strålen går ut. Då behöver vi 1, 2 där ute på varje sida. Sen går den upp. Då behöver vi 1, 2 där. Och sen går den dit. Och då behöver vi 1, 2. Men då har vi för lite. Så det är inte så man ska göra. Men kan vi? Nej. Vi kan ju stå i en av de här öronen, så att säga. Har du några bra tips, Rospiggen? Annars fortsätter vi imorgon. Klockan börjar närma sig 9. Det kan ju lika gärna ta 20 minuter till att lösa den här. Jag vet inte vad den här gör. The Ostrich Cane. Ja, just det. To cheer you on. Ja, precis. Okej, när vi använder kartan så är den där hela tiden. Har det gått, Mingert? Så gött. Vad händer om vi... Nej, vi får inte stå i öronen ens. Okej. Den lilla detaljen syns inte på kartan, alltså att hålen är. Det var lite synd. Det hade kunnat varit kryss eller något sånt där. Tekniskt sett så skulle man ju kunna börja så här. Nej. Det spelar ingen roll. Jag kommer åka rakt upp där.
fan får vi bort? Ja, nej, skitsamma. Så tack, det här kan ta 20 minuter till. Så vi fortsätter med det här imorgon. Jag visste vi skulle stänga av i den förra. Vi tar password, vi skriver upp tiden. Ja, ah, precis. Det känns bättre att gå in med en frisk minne här imorgon. Q. Det bör vara ett O. HP. Vi har spelat 2 timmar 48 minuter och 57 sekunder. Och imorgon när vi kopplar på streamen så är vi en dag närmare Retrospelsfestivalen. Hur låter det? Den tackar man inte nej till, va? Helt enkelt. Gött! Vi fortsätter imorgon med Papua-kun. Det verkar bra. Det verkar en sekund för mycket. Ja, 11, 11, 12. Dåligt. Ja, men gött. Vi fortsätter med det här imorgon. Vi är 3 timmar in ungefär och vi har klarat av 20 av 50 banor ungefär. Så vi kan ju komma en bra bit i det här spelet den här veckan. Vi kanske till och med kan klara av det. Time will tell. Heltidsveckan. Det är mindre än 4 månader kvar till heltidsveckan också, va? Vilka grejer vi har planerat. Tack för ikväll Lillis belysning, tack för ikväll kassettband Rospiggen, Werewolf, thanks for hanging out Mule, we'll do more of this crazy puzzler tomorrow, Dipex, tack för idag Handut, tack för ikväll Ragovit, tack för ikväll. Vecka 30 Rospiggen, vi sätter en liten sån här Asterix-stjärna efter den, att det kan komma att ändras, men det är 95% chans att det är vecka 30. Sista veckan i juli bör det vara. Har det gått Fletcher, Restnorhead. Så ska jag fylla i Google-dokumentet här, Rospringen, om det fina Double Dragon 2 som stod i hyllan helt enkelt. Ha en grym onsdag, vi syns imorgon.